Hallå där och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt med Almers Rekar där jag bjuder er på en del spelidéer och mina egna tankar kring de olika matcherna. Det här inslaget i samarbete med Läktaren.se och på Läktaren.se där kan ni ta del av dagliga speltips och även köpa in er på våra andelsspel. Sammanfattning av de senaste spelen förra helgen. Ja, det var ju riktigt, riktigt bra där alla mina spel i Allsvenskan satt. Sedan fortsatte det hela på måndag och tisdag där jag satte Djurgården Malmö över 2,5 mål. Och även Gais Öster att båda lagen gör mål till 80 gånger pengarna. Dock i torsdags bommade jag Manchester United och när startelvarna släpptes så tyckte jag att United startelva såg riktigt, riktigt bra ut så jag rekade och spelade på Manchester United vilket inte gav någon vidare utdelning som sagt var. Roma vann ju den matchen. Allt som allt sedan starten i december månad 69 units plus 238 bett och 119 har gått med vinst. I dagens avsnitt ska vi kika på första matchen och det är Hammarby som tar emot Sirius i Allsvenskan. Och om vi börjar med Hammarby, laget har ju inlett säsongen så där får man ändå säga. Lagets enda seger kom i den andra omgången mot Mjällby på hemmaplan. Men annars inledde Bayern med att förlora mot MFF på bortaplan i en match där jag tycker Hammarby ändå gjorde en bra match och stod väl upp mot detta Malmö. Men Knutsen avgjorde sent den matchen. Som sagt var, man gjorde jobbet mot Mjällby den andra omgången, vann med 2-0. I den tredje omgången förlorade man derbyt mot AIK. Den matchen tycker jag var en jämn historia spelmässigt. Men och inte någon jätteväl spelad match får man väl ändå säga. AIK tycker jag såg lite vassare ut. Hade lite mer vilja än Bayern. Och Hammarbys insläppta mål där i slutet på halvleken när Stefanelli gör 1-0 är ju psykologiskt tungt givetvis. Bahoui avgjorde eller satte spiken i kistan i den 77 minuten och den matchen slutade ju 2-0 för AIK. Ser vi också då på den senaste matchen så 1-1 på hemmaplan mot Häcken. Riktigt svag insats av Hammarby i den första halvleken. Jerry Mejev gjorde 1-0 på ett fint inlägg från Martin Olsson. Dock lyfte sig Hammarby i den andra halvleken och Abbe Kalili kvitterade i den 55 minuten. Efter en hörna och med en hel del tur kunde Bayern hitta fram till den kvitteringen. Hammarby hade sedan en boll inne och det målet dömdes bort för offside och en poäng mot Häcken var nog båda lagen ganska missnöjda med skulle jag tro med tanke på hur man har inlett den här säsongen. Sirius i sin tur tappade ju några viktiga spelare inför den här säsongen. Laget har dock inlett starkt i premiären och åkte man till Norrköping och tog med sig en poäng. I den andra omgången besegrades Halmstad på hemmaplan med 1-0 i en match som inte bjöd upp på någon skön spel alls. Chanserna var lätt räknade men Sirius har ju Kouakou som kan göra den lilla extra och det var ju han som avgjorde den jämna matchen. A-laget svarade för en fin insats i den tredje omgången ska jag säga mot Häcken när man tog med sig alla tre poäng ifrån Hisingen. Och det var just Kouakou som gav Sirius ledningen tidigt i matchen.
Och tyckte att Sirius gjorde det riktigt, riktigt bra mot Häcken som hade svårt att skapa målchanser i den första halvleken. Även om man hittade till några heta chanser i slutet på den första halvleken. Men bra spel av målvakten David Milton Nilsson gjorde att Sirius kunde gå till halvtid med ledning. Och tidigt i den andra halvleken utökade Sirius sin ledning genom Mathisen som fick på en riktig drömträff. Och efter det hade faktiskt Sirius bud på både 3 och 4-0. Men hade en stark period där i matchen och visade upp flera fina anfall. Men i mitten av den andra halvleken började Häcken ta över mot ett tillbakadraget Sirius och med 12 minuter kvar reducerade Häcken på straff. Men Häcken hade sedan bud på kvittering, men återigen Milton Nilsson räddade Sirius vid ett par tillfällen. Och i den senaste omgången fick vi se en underhållande match mellan Kalmar och Sirius, där Sirius tog ledningen genom Said, men efter det så var ju Kalmar det bättre laget. Och ja, trots mindre bra spel i den andra halvleken plockade Sirius med sig en poäng i den här matchen. Med tanke på att Hammarby inledde den här säsongen med bara en seger så ligger ju all press på dem i den här matchen tycker jag. Sirius som är obesegrade så här långt har ju allt att vinna i den här matchen. Jag tycker dock att Hammarbys andra halvlek mot Häcken var positiv och något att bygga vidare på. Dock tycker jag att nyförvärvet Selmani har inte kommit igång alls och tycker att samarbetet med Ludvigsson har inte sett speciellt bra ut. Jag tror dock att Hammarby vinner den här matchen och en rak etta på Hammarby seger hos Betsson ger i nuläget 1,83 gånger pengarna och det tänker jag spela på. Det var allt som jag hade i det här avsnittet. Jag får tacka för mig och på återseende framöver. Hej hej!